Duon Hoya och DJ Mårdhund har tagit hela Sveriges musikscen med storm sedan genombrottet 2021 med låten Banan, Melon, Kiwi och Citron. De har på kort tid släppt mängder med låtar som tagits in på de svenska topplistorna. Bara på Spotify har de över 100 miljoner strömningar. De har även uppträtt på Allsång på Skansen, har sommarpratat i P1, kammat hem utmärkelser på Petri Guldgalan och blivit Grammys-nominerade. Det har alltså minst sagt gått fort för Gällivare-duon. Killarna från Gällivare har även spelat i band tidigare, då med betydligt fler medlemmar. Under namnet Season One, som till och med spelade på Sweden Rock-festivalen 2014. När Hoya och Mårdis slutligen gick ihop och bildade duon Polar Bears intervjuades de av Fria Tidningen 2017, där de bland annat berättade att de då, precis som många andra Gällivarebor, arbetade i gruvan. Men det stora genomslaget kom när Polar Bears blev Hoya och duon drog på sig sina karaktäristiska skotermasker. Så här lät det när Nyheter 24 tidigare intervjuade duon. Hur många är det egentligen då som vet att det är ni som gömmer sig bakom masken? Ja, det är säkert många. Ja, det är säkert en del. Men, ja, men typ, så de flesta verkar ändå på något sätt förstå. Vi har inte gått över stock och sten för att begrava någonting. Men vi har sagt att vi inte vill helt enkelt. Och då, folk respekterar faktiskt det, de flesta. Sedan genombrottet har frågan om Hoyas riktiga identitet och utseende väckt stor nyfikenhet bland svenska folket. Och vilka som egentligen döljer sig bakom maskerna var Aftonbladet först med att avslöja. Namnet på Gällivare-duon är Joakim Litner och Marcus Matsby. Tidigare när duon gick under namnet Polar Bears publicerades en bild på skivbolaget Ninetones Facebook-sida